Ja, den sista skolan som får chans att ställa sig vid det här bordet just idag, det är nämligen JTH, det är Tekniska högskolan. Och vem har vi med oss? Vi har med oss. Jag heter Patrik Kanmo och jobbar som utbildningschef på Tekniska högskolan. Välkommen. Och Sonny Johansson, programansvarig för nätverk, infrastruktur och cybersäkerhet. Just det. Och slutligen Johanna Glans, programansvarig för ljusdesignutbildningen. Mm. Just det, och jag tänker att vi börjar grotta ner oss direkt. Vi har pratat mycket Jönköping här, vi har pratat mycket om hur det är att vara student här, och nu ska vi grotta lite, hur är det egentligen att vara student på just JTH? Och igen, har du frågor just nu så kan du skriva dem i chatten. Har du frågor som du liksom sitter och fnular på, kanske vill ha svar av någon av de här, men ställ frågan där så tar vi den senare även efter sändning. Men jag börjar med dig, Johanna, för vi ger oss rakt in och vi måste ju prata ljusdesign. Såklart. För det kan ju du prata om. Jajamän. Jajamän. Hur långt idag jag på mig? Exakt. Ljusdesign, det är ju en utbildning som är lite unik. Är det en utbildning, kan man bara läsa ljusdesign i Jönköping eller finns den på fler platser? Som grundutbildning finns den bara i Jönköping. Ja. Och det är ju treårigt så man får en kandidatexamen. Sen finns den ett år i Stockholm på KTH, men då är det en masterutbildning. Så just då det. Behöver du ju ha en grundutbildning med dig från början. Ja. Så hur den är, du måste passera Jönköping. Du måste passera Jönköping ja. För att komma vidare. Exakt, lite. Så är det. Du, den är här i Jönköping. Hur påverkar det arbetsmarknaden? För vi vet att många vill ju läsa den här typen av program för att liksom säkra sitt framtida drömyrke. Och vi vet att det finns många ljusleverantörer och annat här i området. Och så där. Hur ser egentligen arbetsmarknaden ut för en ljusdesigner? Den är ljus. Ja, den är ljus. Raggadish, ja. Den hade du tänkt till på, ja. Men skämt sidor så är den väldigt ljus. Ja. Den är, det finns jobb. Det finns jobb för alla och vi skulle behöva examinera fler. Just det. Så att det är inga problem att få jobb. Nej. En del stannar i Jönköping, för det finns ju mycket företag här som du var inne på. Ja. Men också egentligen i hela Sverige jobbar ju våra utexade studenter. Just det. Hur många tar vi oss an på programmet? 40 platser har vi. 40 platser. Intag varje höst. Mm. Vi intag varje höst 40 platser. Är det högt tryck på platserna? Det är högt tryck. Det är mer än 40 som söker. Just det. Så ja. Om man vill vässa sina förutsättningar lite extra då, för man verkligen, vad kan man göra då? Vi har pratat lite med de andra skolorna om det. Är det högskoleprovet? Är det andra? Högskoleprovet är ju en del av intagningen. Och sen är det att du behöver ha rätt mattekunskaper. Just det. Finns att läsa på hemsidan, ja. Men från gymnasiet. Och engelska A. Just det. Men ingen fysik eller kemikrav. Nej. Utan matte, engelska. Och det är inget annat typ av antagningsprov? Nej. Nej. Bra. Vi kommer tillbaka till ljusdesign och vi måste ju gå då på, alla har fått chansen här Patrik när de har stått här jämte mig och liksom någonstans använda sig av en USP, alltså det man kallar USPar i näringslivet, alltså unika säljpunkter. Vad är det som egentligen gör JTH så speciellt? Den frågan ställer jag dig också. Vad gör JTH så speciellt tycker du? Vi brukar alltid lyfta fram två saker när det gäller USPar. Det som gör oss unika, och det brukar vi tala då om samverkan med näringslivet, kommuner och regioner, och så internationalisering. Mm. Vi har någonting vi kallar för näringslivsförlagd kurs, NFK förkortar vi, ja. Eller praktik kan man säga, ja. Som ingår som en obligatorisk kurs på alla våra grundutbildningsprogram. Just det. Och det innebär att studenterna får komma ut i näringslivet och göra praktik på ett företag. Det är en kurs som går på hel fart och motsvarar ungefär, det är lite olika mellan programmen, 12-15 högskolepoäng, det vill säga 7-9 veckor ute på ett företag. Just det. Så det är vi unika med i Sverige, att vi har den. Det finns praktikkurser på andra ställen, men att vi har det som en obligatorisk kurs på hel fart för alla program, det är unikt. Ja, och det känns ju verkligen som här de sista åren har det ju skett en otrolig liksom växel i den här samverkan. Alltså ITH har ju verkligen gått i bräschen i, om man jämför med väldigt många lärosäten runt om i Sverige. Hur hjälper det en vanlig student, en av de där som tittar på den här sändningen just nu? Alltså vad skulle du säga är den stora vinningen av den här samverkan? För den har ju bara totalt exploderat här i Jönköping. Ja, det har den. Och den stora vinningen är ju på många sätt kommer den fram. Dels så har vi väldigt mycket gästföreläsningar, studiebesök, alltså nära kontakt i näringslivet med en gång.
Men sen har vi den här NFK-kursen då, som ger studenterna chans att komma ut på ett företag. Och det företagen säger, de är väldigt nöjda med den här kursen. Och det de säger som den största vinsten, det de vill göra, det är ju att rekrytera. Och detta är en bas för dem att hitta bra studenter att rekrytera. Och när vi introducerade det här för 8-9 år sedan så frågade vi också studenterna. Och det studenterna sa, vad vill ni med er utbildning? Ja, det är klart vi vill ha ett bra jobb. Och det är vad våra utbildningar leder till. Det leder till bra jobb. Så det här är en win-win-situation. Där företagen får studenter som kommer dit och gör praktik. De får chans att rekrytera. Studenterna får chans att visa vad de går för. Och det kan leda till ett jobb. Och i många fall så gör man sen året efter. NFK gör man ofta under slutet på år 2. När man går ett treårigt program. Och sen kommer man tillbaka och gör sitt examensarbete. Som är en avslutning på varje program. Också till 95% så görs alla våra examensarbeten tillsammans med ett företag. Just det. Och innan jag går vidare till dig så har ni bara en följdfråga på dem. Vi pratade samverkan som en del och den andra var ju internationalisering. Yes. Hur höll jag på att säga, internationellt är JTH? Jag skulle säga att vi är väldigt internationella och för ett tag sedan, 5 år sedan ungefär, så införde vi vad vi kallar för en internationaliseringstermin. Det innebär att på alla program så finns det en termin. Vi har gjort det enkelt för studenterna att resa utomlands. Vi har ungefär 350 partneruniversitet runt om i hela världen som studenterna kan ansöka till att få göra en termin. Vi har dessutom något vi kallar för internationella campus. Då samarbetar vi både med företag, företrädesvis svenska företag utomlands och ett universitet på platsen. Och då åker man dit och gör både sin NFK eller Industrial Placement Course kallar vi det då, när det är internationellt och läser kurser samtidigt. Så det är väl förberett för att... Det är väl förberett så att jag skulle säga att alla som vill åka utomlands får chansen att göra det. Sen är det inte alla som tar chansen och man kanske inte kan få komma exakt till det universitet man vill, men alla får chansen. Bra. För vi har ju märkt sen tidigare år när vi har stått så här att det har ju ökat de typen av frågor att faktiskt också använda sin studietid till att få se världen eller få möta andra typer av intryck. Och Sonny, om vi flyttar till de punkterna som du är ansvarig för, nämligen programansvarig för nätverk, infrastruktur och cybersäkerhet. Det där är meningen man inte får säga för fort för då sladdar man på orden. Men det tänker jag är... Ur typ av program när jag hör det så tänker jag så här, det är ju örat mot backen program. Det där måste ju vara ständigt föränderliga program. Alltså på det sättet att det där kan man ju inte göra på samma sätt som vi gjorde för 10 år sedan i det här programmet. Hur ser man till att man är liksom up to date? För jag tänker det är jätterelevant när det kommer till de här programmen. Ja, nej men alla program på JTH har ju ett branschråd. Och det har vi också. Och vi jobbar väldigt tätt med vårt branschråd. Alltså, och de är, förutom att sitta med och prata med mig liksom på ett möte några gånger om året, så är de gästföreläsningar. De tar emot studenter på praktik. Och det gör att de kan verkligen liksom lyssna av och känna att ah, men det är det här som händer i branschen. Och här behöver ni uppdatera. Jag tror Patrik hade nog hållit med mig om att vi är det programmet som byter programnamn oftast. För att det har blivit några byten genom åren att nej men nu känner jag att nu måste vi, det senaste är nu att vi måste rikta oss mer mot säkerhet. Alltså säkerhet har alltid varit ett viktigt fokus i programmet. Men nu på senaste tiden har vi känt att nej, det här måste vi öka upp och då har vi också lagt in det då i programnamnet för att visa att det är fokus på cybersäkerhet på det här programmet. Just det. Det är ju ändå ganska breda ord, nätverk, infrastruktur och cybersäkerhet, alltså vad man lägger i det. Vilken typ av studenter skulle du säga, om man, nu förstår jag att vi generaliserar lite, men vilka typ av studenter är det som söker sig till den här typen av program? Ja, men det är ju personer som vill jobba inom IT och kanske hamna på en IT-avdelning. Det kan vara högskolans IT-avdelning, det kan vara på ett stort företag man vill hamna på en IT-avdelning. Det kan ju också vara att man hamnar hos en internetleverantör alltså, och är med och levererar olika typer av datakommunikationslösningar. Just det. Men det som händer mycket nu är också att man har ett stort behov av att utvärdera säkerheten på sitt bolag. Så att då kan man hamna som IT-säkerhetskonsult till exempel. Eller att man jobbar med säkerheten internt på ett bolag då och hjälper dem att säkra upp med olika typer av processer och teknik och vad det nu kan vara då. Vi stod här innan er så stod jag här med gips.
Jönköping International Business School, och då pratade de om att 40% får jobb direkt, 40% får jobb efter inom 3 veckor och resten inom en överskådlig tid också då, va? Alltså det är väldigt mycket jobb. Vi hör på Johanna, du säger det finns jobb inom ljusdesign. Vi vet också att vi har breddat, vi har utökat med fler utbildningar, alltså ingenjörsutbildningar här på JTH. Är det som så att vi ser ett ökat behov ute på arbetsmarknaden för fler ingenjörer? Är absolut, det rätt? Ja, det är det. Och det som förväntas öka, där efterfrågan förväntas öka mest, nu pratar vi ingenjörsutbildningar då, det är inom civilingenjörsexamina. Så att vi har startat i höstas ett nytt civilingenjörsprogram inom datateknik, där de 2 sista åren samläser med ett nytt, relativt nytt masterprogram inom AI Engineering, som är jättehett just nu. Så det här civilingenjörsprogrammet i datateknik startade med 30 platser och vi hade över 70 sökande till det här, så att vi ökade upp det och tog in nästan 50 stycken på det programmet. Så en ökad efterfrågan på civilingenjörer, där vi är ganska nya. När man pratar civilingenjörer så hör man ofta Chalmers, KTH, Lund, Linköping kanske sådär. Vi är ganska nya, men vi har 2 program. Det första startade vi 2018 inom industriell produktframtagning. Just det. Så det är nu år 5, sista året. Civilingenjör är ju en 5-årig utbildning som leder till en civilingenjörsexamen. Just så det. Våra första civilare, de tar sin examen våren 23 då. Just det. Men vårt kanske främsta varumärke, eller där vi har flest studenter inskrivna, det är högskoleingenjörsutbildningar. Som är en 3-årig utbildning, populär, etablerad sedan länge, där vi är en av de 3 största i Sverige. Vi tar in drygt 400-430 studenter varje år på de utbildningarna. Varje höst? Varje höst är det. Ja. Det är höstintag på alla våra utbildningar. Bra. Och på tal om då längd, Johanna, hur lång är en ljusdesignutbildning? Den är också 3 år. Den är också 3 år. Men den går inte som ingenjör, utan det är en kandidatutbildning inom produktutveckling, ljus. Just det. Vad är det absolut roligaste inom ljusdesign? Vad tror du är den stora triggen varför människor söker sig till det? Det var ju svårt att svara kort på den. Jag tänker att det är väldigt olika för olika studenter. För antingen är man lite mer teknisk och går igång på det här med belysningsstyrning, att programmera, att sitta i CAD, att göra visualiseringar. Ja. Eller så är man mer estet och gillar det här, att ut och labba, att stå i våra labbsalar och ha en sån testa grejer. Det är viktigt att poängtera att vi har ju labbsalar på den sidan där vi labbar med ljus och vad ljus kan göra. Och det är vi bortskämda med. Vi har jättefina labbsalar och mycket produkter att testa. Så det är mycket praktiskt, mycket hands-on. Och antingen älskar man det här estetiska, att jobba med inredningsarkitekten, färg, form, material, lyfta miljöer, förstärka känslor. Eller så kanske man är lite mer fyrkantig, ingenjörig av sig och gillar det här. Sitta och räkna och kalkylera, och då gör vi det också. Just det. Så det finns lite 2 olika ingångar där i den. Och tillbaks till dig, Sonny, när vi jobbar med helt enkelt då ett program som vi pratar om, där det får byta namn lite för att marknaden också är föränderlig i det. Cybersäkerhet har ju onekligen åkt upp liksom överst på väldigt många bolag, så i alla fall topplista om inte annat, beroende på rådande tider och sådär. När man sitter här nu och så tittar man på det där, så tänker man att jag är ju ändå väldigt sugen. Jag gillar ju det där med IT-data och sådär. Och så kan man ju samtidigt sådär bli att man kanske inte riktigt vet vad är det egentligen jag gillar inom specifikt IT. IT är ju ett ganska brett liksom begrepp sådär. Finns det några val längs med vägen man gör för att bli liksom specialist inom något? Eller måste jag redan nu när jag sitter där, jag kanske går 3:an på gymnasiet och sitter och tittar på detta och liksom, jag vet inte riktigt vad det är jag diggar mest? Nej, men alltså inom IT så, alltså oavsett vad man väljer, så finns det ju alltid liksom ganska brett vad man kan hamna. Och kollar man på våra program så har ju vi en otrolig spännvidd. Jag menar, längst fram, det människor möter till exempel när de använder en app, det är ju liksom någon typ av grafisk layout, grafisk design. Det har vi ett program, liksom grafisk design och webbutveckling. Alltså UX-typ? Ja, precis. Sen bakom det som användaren ser, så har vi liksom koppling till servrar och det är programmering och utveckling. Då har vi mjukvaruutveckling och mobila plattformar. Ja. Är det så att man har någonting som är uppkopplat, så kanske det är med programmet inbyggda system. Ja. Tycker man om gå liksom ännu längre bak, vad är det som får 2 datorer att kunna kommunicera? Vad är det som gör att jag kan gå in på telefonen, skriva www.ju.se och hamna på en hemsida? Ja. Liksom, de paketen som skickas, de servrarna som kontaktas.
Är man intresserad av det, ja, då är det nätverk, infrastruktur och cybersäkerhet. Det är lite som Johanna beskriver, ja, att det finns olika ingångar i det. Precis. Direkt börjar jag fundera på massa. Och vi kommer komma tillbaka till, ja, det. Men sen är det också viktigt som så här att JTH är ju faktiskt kända för att ha en hel del engagerade studenter, får man nog säga, i diverse projekt. Vi vet att vi har, ja, men vi har high-tech och vi har solarteam, alltså den här grymma bilen, mm, som man inte får missa och läsa mer om och så där. Hur engagerade är och hur kan man engagera sig här på JTH i just den typen av projekt? För vi ser att det blir viktigare och viktigare. Mm. Nej, men om du tar projekt som skolan driver så finns det ett antal inom varje program där vi jobbar i projektform. Ja. Antingen skarpt projekt mot ett företag eller mot en organisation. Eller ett projekt som vi själva driver och bygger upp. Och du nämnde JU Solar Team, mm, som är ett fantastiskt exempel på det, som startade som en idé som en lärare kom med för 10 år sedan, att vilja engagera studenterna i att bygga en solbil, en bil som drivs enbart med solenergi. Yeah. Och i världens största solbilstävling så kör man genom hela Australien, startade, yeah, i Darwin, går i mål i Adelaide, och där har vi tävlat 4 gånger, första gången 2013, yeah, senaste gången 2019, och det är ett fantastiskt projekt med engagerade studenter från främst JTH, men ett sådant stort projekt behöver ju sponsorer, marknadsföring, logistik, så att det är studenter från några studenter från de andra fackhögskolorna engagerade i det projektet också. Mm, just det. Så en fantastisk, om vi nu talar USPAR och något, ja, som har satt JU, Jönköping University, på kartan, så, mm, är det ju World Solar Challenge, där vi senast, det gick då, det blev inställt 21 på grund av pandemin, men senaste gången 2019 hamnade topp 10 i världen, ja, vilket vi är jättestolta för. Ja, vi satsar nu stenhårt mot 2023, så är ni här i närheten, här på Jönköping, på campus just nu, så kan ni gå ner och titta på solbilen nere i vårt alldeles nya solbilsgarage. Det bör ni göra. Mm. Du var på, Patrik, samverkan lite, att det är ju andra fackhögskolor som är med i detta också. Mm. Och på tal om det, Sonny, samverkan i när det kommer till, vi har hört, det har varit lite frågor runt hur det har dykt upp, alltså om vi har en hel framtid inom gaming och e-sport och allt det där, och det har ju mycket med hela IT-sidor och annat, mm, att göra, och det finns något utbyte där mellan olika, det förstår jag att det är en jättebred fråga, men, ja, högst relevant? Nej, men dels så, vi har ju en studentförening via studentkåren som heter Justis. De har ju fokus på e-sport och de anordnar LAN bland annat. Då är jag ansvarig för nätverket. Eller vi hjälper till dem att koppla upp sig, de mina studenter. Just det. Sen har vi ju liksom en närhet till DreamHack, får man inte glömma. Nej, man får ju ändå, man, ja, ska nog säga det, att det är ju ändå DreamHack-staden. Ja, ja, precis. Och det är ju väldigt många som har pluggat liksom det här programmet då, liksom nätverk, som är med och sätter upp det nätverket. Så att jag har många som jag pluggar med som är med och hjälper till att sätta upp det väldigt häftiga nätverket då liksom. Mm. Ja, där tusentals datorer. Där snackar vi en del data, så ska, ja, man säga. Ja, absolut. Det är bra. Det kanske inte är ett första månadsprojekt. Nej, men, nej. Härligt. Tillbaks till ljusdesign-delen. Och bara om vi lämnar liksom programmet som sådant. Du har ju mött jättemånga studenter genom åren som har kommit hit. Och man kanske aldrig satt sin fot innan i Jönköping. För som vi sa så är programmet unikt, mm, härifrån. Vad tror du är en stor USP, om vi får använda det begreppet igen, och varför man väljer Jönköping? Eller vad är din upplevelse av att studenterna har faktiskt tyckt om Jönköping som student och som, ja, stad? Min erfarenhet är att man kanske är lite skeptisk eller rädd i början, mm, om man är inflyttad. Mm. För nu väljer man ljusdesign för att det bara finns här. Just och det kanske inte var det man hade som mål att hamna i Jönköping. Nej. Men alla stortrivs, mm, och är positivt överraskade. Mm. Det är en tillräckligt stor stad för att det finns massor att göra, men tillräckligt liten för att man lätt ska hitta och känna sig hemma. Just det. Vi har en fantastisk studentkår som engagerar och hittar, mm, på grejer på helger och kvällar och drar med studenterna. Mm. Och sen så har vi en levande skola och studentliv på campus. Just det. Så att jag har aldrig mött någon som har sagt att de inte har trivts eller vill sluta eller inte. Ja. Man älskar att vara här. Just det. Och det är ju svårt för er att se just nu, men vi står ju i det här orangeriet och liksom bakom oss, och framförallt som JTH är beläget, så har ju ni liksom en enormt fin utsikt. Alltså platsen vi ligger på är ju mitt i stan. Mm. Det gör väl ganska mycket också, kan jag tänka mig, med skolan. Det är ju inte alla som har den möjligheten att ligga på verkligen så där mitt i. Det känns nästan som Jönköping byggdes runt JU.
Det är inte sant, men vi kan säga det i efterkonstruktionen. Och det, där är vi ju rätt unika, för det vanliga sättet, i alla fall på nyare studentstäder, det är att man bygger upp ett stort universitetsområde eller högskoleområde en bit utanför stan. Ja, lite där man, ja, så man har en bit in till stan och där kan man bygga affärer och bostäder och sånt där. Men här är vi verkligen mitt i smeten, ja, så att säga, mitt i centrala Jönköping. Ja. Så det gör ju då att man kanske funderar på om det ligger mitt i city, hur enkelt är det att hitta bostäder och allt sånt där. Det är ju massa frågor som bubblar när man vill bli student. Igen så är ju den där studerarsidan superviktig att glida in på, för där får man ju jättemycket info. Vi ska snart avrunda, men jag ser att det kommer lite frågor i chatten, så vi ska försöka hinna med dem också. Kan ni berätta lite om grafisk design och webbutvecklingsprogrammet? Hur ser framtiden ut för det? Ja, jag får göra mitt bästa. Det är ju på min avdelning. Nej, men det är just kombinationen av grafisk design och webbutveckling som gör det så intressant. Att man både har liksom det här visuella som är grafisk design, men att du också får in tekniken. Att du får in webbprogrammering, du lär dig olika typer av programmeringsspråk så att du också förstår den digitala delen. Och det är ju väldigt eftertraktat av företagen, att man både har förståelse för det visuella och för tekniken. Så den kombinationen är ju lite unik. Är det en stor efterfrågan på det, att förstå bägge delar, att det inte bara är ena eller det andra utan kombinationen? Ja, precis. Just för att man ska kunna kommunicera mellan olika målgrupper. Att liksom de som sitter med tekniken inte bara sitter med tekniken, utan man kan vara inne i båda världarna. Mm. Man förstår både användarna och tekniken bakom. Just det. Johanna, den som sitter och funderar nu där och tänker att det här med ljusdesign, det låter ju så spännande och liksom är peppad för det. Man kanske är lite nervös, det kanske bubblar lite så där extra när man ska göra de där valen. För trots allt är det ett val man gör som är stort. Vad vill du skicka med? Är det någonting vi har missat? Är det något vi ska liksom understryka så där extra? Ja, att det är världens roligaste utbildning. Det är världens roligaste utbildning. Och att det finns en enorm möjlighet till jobb. Och absolut, utbyte. Man kan få jobb. Vi jobbar jättenära branschen. Man får träffa mycket folk från branschen, skapa sig ett kontaktnät redan under utbildningen. Jobba mycket praktiskt, varva praktikteori. Vi har fina labbsalar, vi är ute på nätterna och labbar. Vi gör event här i stan, vi gör event i Alingsås. Vi är ute och gör projekt mot beställare runt om i Sverige. Vi åker på mycket studieresor, vi åker utomlands, vi åker runt i Sverige. Vi har det så bra. Och vi har det så bra. Jag känner själv att jag börjar bli sugen här nu och skicka in en ansökan. Härligt. Och vill ni läsa mer om den så som sagt in eller skriv frågor. För det här är ju faktiskt för er skull vi gör detta. För att få så mycket kött på benen som möjligt innan. På hemsidan finns det ju mer information vilken typ av jobb man kan få sen. Vi har massa intervjuer på ljusdesigns programsida. Där man kan kolla vad jobbar folk med idag som har gått utbildningen. Ja. För det är lite blandat. Och jag skulle inte heller, eller jag skulle också vilja poängtera att våga höra av dig till någon som faktiskt har studerat. Det finns ju just sådana ambassadörer och de sitter ute på företag och annat som gärna pratar mer om det. Patrik, några sista ord utifrån ett JTH-perspektiv. Är det någonting vi ska extra understryka eller vi skickar med till de som sitter och tänker på att det kanske ändå är Jönköpings tekniska högskola jag ska gå på? Absolut. Och jag brukar säga så här att högre utbildning, akademisk utbildning, den leder alltid till någonting bättre. Så ta chansen och sök. Vi har 22 olika utbildningsprogram på Tekniska högskolan. Vi har högskoleingenjör, vi har civilingenjör, vi har kandidatexamen, vi har masterexamen som vi inte har pratat så mycket här, så att det finns en vidareutbildning. Men det jag vill skicka med som sista ord, det är verkligen ta chansen och sök till en högre akademisk utbildning. Och precis som du sa, master är ju superviktigt. Och vi pratade ju mer om den förra året. Då hade vi en dykning på varje respektive skola. Och då hade vi mer tid att prata om master. Och den finns kvar på YouTube. Så in och klicka där och lyssna mer. Vad är det egentligen när vi använder oss av de här olika begreppen som ibland är så självklara i den här världen. Som man kan faktiskt behöva få lite beskrivet. Och vad finns det för möjlighet om jag verkligen vill fortsätta och göra den karriären inom just att studera och ta det vidare till nästa steg? Sonny, hur laddad är du inför hösten och ta emot nya studenter?
Nej, det ska bli väldigt kul att få se liksom ett levande campus och dunkande musik och inspark. Och, ja, det ska bli jättekul. På riktigt igen. Äntligen. På riktigt igen, ja. Gött. Johanna, det kommer fler event på nätterna och på dagar och annat på ljusdesign. Sommaren, och sen kör vi. Ja, sen kör vi. Ja, Patrik, samma med dig. Ja, absolut. Ja, härligt. Så glöm inte sök före 19 april. Ja, 19 april, det datumet du ska ha extra koll på. Vi säger stort, stort tack till er från JTH. Lycka till framåt. Igen, för dig som tittar och kanske har frågor till JTH och någon av de här 22 programmen, igen, hör av dig. Vi lovar, vi har ett helt gäng som bara sitter och är redo att svara.